Idag är det tredje advent. Dags att tända tredje ljuset. Kommer du åt? Eld. Fint på det. När tredje ljuset brinner vid juleklappar syr och mamma bakar kakor och har ett fasligt styr. Så, tredje ljuset tänd. Då är det tredje advent. En annan gren i bruksastävlingarna, det är ju skogskörningen där man på fem olika stationer ska visa prov på att man kan transportera virke med kälk eller vagn på ett ergonomiskt sätt och att man har en häst som man kan samarbeta bra med. Vad är det mer för olika moment på skogskörningen? Ja, olika stationer. Den första stationen, det är ju en funktionskontroll där man kontrollerar hästens kondition och vård och man kontrollerar selens tillpassning. Man kontrollerar draglinje så att hästen inte blir ojämnt belastad. Station 2, det är ju att med ett släplass transportera runt virke på en bana genom ett antal portar utan att riva hinder eller skada träd. På bana 3 så är det att med en vagn transportera virke ut med en bana genom ett antal portar och samtidigt så ska man kunna göra ett antal halter både i uppförsbacke, nedförsbacke och på plan mark. Det gäller att hästen håller vagnen stilla inom ett markerat område på en angiven tid. Bana 4, det är att göra en lundbänk där man med en sax drar upp virket på en underliggare för att förbereda upplastningen på en kälke eller vagn. Och bana 5, det är att förflytta en långstock utefter en bana utan att riva portar. Det ingår också att kunna backa med långstocken och vända. Och man ska även kunna köra över en liggande stock utan att riva ner den.